Hej på er och välkomna till ännu en vlogg på vår kanal. Som ni ser så sitter vi på stugan och det har varit väldigt många veckor sedan vi var här senast. Ja, alltså det är verkligen så härligt att äntligen hinna vara här. Alltså ja. Vi har haft så fullt upp med allt möjligt så ja. Det har liksom lite lämnat bort att åka till stugan. Vi har en hel del att reda upp och fixa här, både inomhus och på gården. Ja. Gräset är jättelångt, så det behöver klippas. Vi började faktiskt på med det, men bränslet tog slut. Ja, bensinen tog slut i klipparen, så jag vet inte om jag måste hämta mer under dagen. Men vi blev hungriga, så vi började förbereda dagens grillning. Vi som håller ni ser. På att fixa lite spett här, eller de är väl så gott som klara. Ja, vi ska bara grillspett. Kasta dem på grillen. Och så har vi lite lax som vi har kryddat, lite sån här dillpotatis. Mm. Ja, jag tror det blir lite riktigt allt möjligt gott, ja. Vi har ju varit här på stugan några gånger och tittat till stället under juli, men juli har nästan regnat bort tycker jag, så vi har faktiskt inte sovit över här, så gräset har liksom lämnat alldeles för långt när det alltid är vått i gräset. Nu är det vått i gräset idag också, men solen håller på att krypa fram, så ja, jag tänkte försöka mig på en gräsklippning. Ja, alltså det är allmänt kaos både inne och ute här nu. Det behöver städas in i stugan, dammas, torkas golv, lite allt möjligt. Mm. Och gräset då som sagt och lite annat på gården. Ja, och gula löv började redan falla. Det ligger, det börjar se lite sådär halvhöstigt ut nästan. Man får lite panik. Jag vet inte vad man ska tycka om det, för alltså jag brukar älska hösten och längta efter hösten. Så där vanligtvis i augusti så får jag lite så här höstkänslor. Mm. Men eftersom, som du sa, att juli har regnat bort. Så det, alltså det känns nästan som att man har gått miste om en halv sommar. Ja, vi blev snuvade på den här sommaren. Så det känns ju jättesynd. Jag är inte så taggad på höst än, om jag ska vara helt ärlig. Nej. Men jag tror det hinner ändras. För ja, jag brukar älska hösten i alla fall. Nu ska vi i alla fall försöka oss på att spendera ett dygn här på stugan. Vi har nya äventyr och ärenden imorgon på eftermiddagen, men alltså, vi kommer i alla fall att vara här en natt. Det har ju varit lite fullt upp för vår del, så därför har vi inte liksom varit här så mycket tyvärr heller. Ja. Så det är ju lite synd, men ja, vi får försöka njuta så mycket vi kan under det här dygnet, så får ni hänga med och se vad vi hittar på. Ja, men nu tycker jag vi tar med oss de här grillspetten och vrider igång grillen och ser om det blir mat snart. Det här är Nemo, familjens nyaste tillskott. Ja, alltså, vi har ju inte visat honom i någon video förut, så vi tänkte att vi tar och gör det nu samtidigt som vi är vid stugan. Vi har ju haft honom i 1,5 vecka nu blir det väl. Ja, och han har växt med det dubbla redan på så kort tid. Nu sitter vi på jätteolika höjd igen, men det är ni ju vana med i våra vloggar. Han älskar att bita i allt. Ja, alltså det är ju så när de är valp. Jag hoppas att vi liksom får bort det sen. Han är 8 veckor gammal. Han går mot 9 veckor. Mm. Och det är en Siberian Husky och han är en 1/6 samoyed också. Så jag vet inte om det är hans någon förförälder som var samoyed. Jag vet inte, ser ni honom nu? Han... Ja, här är han. Han har jättefina blå ögon, precis som en Siberian Husky ska. Ska du säga hej till tittarna? Alltså egentligen så är det typ bara i pälsen man känner liksom att han har mycket mjukare päls än en vanlig husky, eller vad ska man säga. Så det är liksom det man märker, det där samoyed-dragen lite på. Ja. Annars är han precis likadan som en husky. Mm. Så det här är liksom vår nya livsutmaning nu då. Jag tror att många drar sig för att skaffa en husky. Alltså det är ju en hel del uppfostran. Ja. Vi har mycket att göra. Vi har en lång väg kvar. Han älskar att bita i allt. Ja, alltså han är ganska som ni ser. Jag tror han vill ner nu. Ja, vi ska sätta ner dig. Då får du springa lite.
inte riktigt någon famnhunden. Eller han har... Hejdå. Han har sina stunder då han älskar att mysa, men sedan så är han väldigt, väldigt livlig också. Mm. Och då vill han bara springa runt och leka och ja, busa med Ninni också. Ja, som sagt, det där är vår nya utmaning nu då. Ni får säkert se mer av honom på kanalen framöver. Ja, absolut. Alltså det blir ju många nya äventyr nu tror jag. Och mycket tid kommer vi att spendera utomhus med hundarna. Ja, det är också en tanke bakom det här att vi ska aktivera oss själva lite också. Ja, ja, alltså jag ser fram emot den här utmaningen, eller vad ska man säga? Det låter ju så negativt, men alltså det är ju en positiv utmaning. Absolut, absolut. Att uppfostra en valp. Nu håller han på att möblera om i hela paviljongen här också. Men ja, det är väl sådär valpstadiet. Vi får ju ta lite vecka för vecka och följa med. Ja, alltså han lär ha ganska stora föräldrar också, så vi får se hur stor han blir. Ja, alltså han är ju 8 veckor nu. Jag tror han blir 9 veckor denna vecka. Ja. Tror jag. Ja, någonting sånt. Helt fel. Mm, ja. Så ja, vi får ta och se vad efter han växer, hur stor han blir. Ja, nu har vi precis ätit upp laxen. Smörpotatisen. Tältet håller på rivas. Ja, tältet ska flyttas på tydligen. Han har sovit en timme medan vi har grillat och ätit mat, så att nu är det full show igen. Som sagt, gräsmattan är ett halvfärdigt projekt och jag tror att jag ska hoppa i bilen och åka och hämta lite mer bensin och att gräsklipparen så får jag klippt klart. Jag tror jag ska torka lite golv inne i stugan och lite damm också. Mm. Så vi har liksom fräscht och fint inför kvällen. Ja, så ni får helt enkelt bara hänga med på den här lilla endagars vloggen. Det är ju förresten onsdag idag. Klockan är typ runt 13:30 nu tror jag. Vi har tagit en ledig dag så vi skulle få lite minisemester och kunna åka hit och ja, fixa lite som sagt. Nu blev det dags för lite panna cotta som vi har lagat hemma. Sandra gjorde dem där igår medan jag var iväg och tränade. Jättegott. Nu är också gräsmattan så gott som klippt. Den blev lite grov klippt. Det var en sommaräng. Ja, alltså, verkligen. Men ja. Ja, den är bättre i alla fall. Nu skönt att man vågar gå på den igen. Jag vet inte om det syns i bakgrunden. Nemo sover. Och ja, vi ska bara njuta av vår panna cotta nu då, medan vi har lugn och ro i stugan. Riktigt skönt med lugna stunder emellanåt också. Verkligen, det är verkligen som att bli förälder till ett litet spädbarn. Ja, alltså det här är daim panna cotta förresten. Ja. Normalt sett så är väl i alla fall i mitt huvud panna cotta just det här jordgubb och vanilj eller vad är det som är i. Men ja, det här är daim panna cotta. Riktigt mumsigt det också. Nu ska jag hugga in på den så nu får ni titta på någonting annat en liten stund.
har tagit hand om våra odlingar på flera veckor. Alltså det är kaos, det är igenväxt runt de här odlingslådorna. Alla odlingar, eller många av dem liksom ligger så här halvt över marken. Eller jag håller på att falla i marken. Så jag skulle behöva stödja upp i alla fall tomaterna och gurkorna. Ja, men jag tror det får bli imorgon som jag gör det. Jag ska vattna allting nu och så tar jag lite i taget och redar upp här och hoppas på det bästa. Det här potatislandet har vi ju inte heller hunnit med att köta, som ni ser. Men vi har i alla fall sått potatis och det brukar ta ganska länge innan vi får potatis. Nu ser ju de här kolarna eller blastarna väldigt döda ut redan. Men jag tänkte att vi ska testa gräva upp och se om potatisen är passligt stor eller passligt bra redan. Så ja, vi testar. En annan orsak till att vi valde att skaffa en till hund är att vi har märkt att Ninni har liksom saknat sällskapet av ett annat djur, eller ja, en annan hund. Man har liksom märkt att hon har velat ha en lekkamrat eller någon som håller, ja, någon som håller henne sällskap helt enkelt. Så jag tror att det här blir riktigt bra för henne också. Och vi är ju mycket hemma och jobbar hemifrån eller jobbar på kontoret och då är hundarna med. Hon har varit med, men jag tror att hon behöver lite sällskap också i form av en till hund. Så där, nu har vi gjort några tonfisksnittar. Vi har mer, men vi har skurit upp några som vi tänkte börja med. Och så tror jag att vi ska njuta av lite YouTube eller någon bra film. Precis suttit ett bra tag och planerat lite videor inför hösten och ja, kanske även för vintern, vi får se. Ja. Alltså vi har skrivit ner en hel del videoidéer, så ja, det ska bli kul att se om vi lyckas med dem. Ja, det är otroligt skönt att sitta här ute i vårt sån här paviljongtält på gården. Jag vet inte om det syns, men det är en jättefin kvällssol som håller på att gå ner och det blev ju sol idag och det har blivit jätte så här fint. Alltså det är typ vindstilla nu också, det är riktigt skönt. Alltså det har varit en riktigt härlig dag. Ja, hundarna har sprungit runt på gården och lekt med sina leksaker och tuggben och allt möjligt. Ja, alltså båda har varit riktigt vilda och lekt tillsammans. Men det är ju jättekul att se att de har roligt tillsammans. Mm. Ja, vi har ju som sagt då suttit och planerat lite videor och vi kom också på att som en video, nu flyger det massa myggor här märker jag, som en video som vi i alla fall har tänkt göra så är, vi gjorde väl, var det i fjol vi gjorde en sån här video? Ja, förlåt, och ni som följer oss och har sett vår kanal tidigare så vet kanske att för ett år sedan på hösten, i oktober någon gång, så gjorde vi sån här serie med där vi berättar om era paranormala upplevelser. Och ni fick skriva och berätta in till oss och vara anonyma. Ja, alltså det tyckte jag var jätteroligt att ni skrev in till oss och berättade om era paranormala upplevelser. Både läskiga och sorgsna och ja,
kanske till och med fina på sitt sätt. Mm. Det beror ju lite på hur man ser det. Att, ja. Vissa har ju varit med om att det är någon anhörig. Vissa har varit med om något riktigt kusligt och obehagligt. Alltså det är riktigt intressant att läsa alltihop. Mm. Så till saken är att vi tänkte att ni skulle få jättegärna skicka in lite mer såna här stories som ni har varit med om med paranormalt tema. Ja. Vi kan ju göra så att vi lägger vår mail här någonstans. Ja. Så får ni skicka in dit. Nu är det Nemo som har hittat någonting. Ja, han leker med Ninni. Eller så får ni självklart också kommentera i kommentarsfältet om ni vill. Och skriva där lite vad ni har upplevt för någonting. Ja, ja det var väl det. Vi tänkte helt enkelt göra en uppföljare till fjolårets video om era paranormala upplevelser. Så skriv och berätta och mejla och DMa och kommentera under videon eller hur ni vill. Det skulle vara jättekul att få till åtminstone en sån till video, om inte två. Ja. Så skriv. Det var otroligt spännande och vi läser alla berättelser och upplevelser och tycker att det är lika spännande alltihopa. Ja, och ni är ju som sagt då anonyma också i videon. Vi lägger inte ut namn när vi läser upp de här. Nej. Så ja, skriv gärna till oss och berätta. Mm. Riktigt lika skönt som igår och ingen sol har vi, men ja, det är härligt att vara här i alla fall. Här hittade jag en liten gurka som man kanske kan köra om en tid. Här har vi en solros som kanske snart kommer att komma fram. Jättesnimma!
Jag duktig. De här blommorna har nog sett sina bästa dagar. Jag tror att vi får ta och göra oss av med de här. Det blir något så enkelt som mikrolasagne till lunch. Inte så fancy, men det fungerar väl det också. Nu just sitter vi här och plockar röda vinbär av den här busken. Och det är förvånansvärt mycket bär i år. Så vi brukar varje år plocka med oss vinbär härifrån och göra egen vinbärsgelé. Så jag tror att det är tanken med de här bären. Det här är första kastrullen som är full av bär. Och ja, det finns mer, så vi plockar vidare en liten stund. Där hörs vi, det är lite blåsigt runt stugknutarna. Det är inte så soligt idag. Ganska mulet och blåsigt. Alltså nästan lite så här ministormaktigt. Ja. Men varmt. Mysigt ändå. Ja. Mysigt och varmt faktiskt. Klockan närmar sig 7 och vi håller på och packar i bilen och ska väl börja bege oss hemåt för den här gången. Vi borde ju kanske nämna det, att det är därför vi har varit här så länge. Vi hade ju tänkt åka hem mitt i dagen, men våra planer och ärenden blev inställda, så vi bestämde oss för att vara här och njuta lite längre då. Ja, så hundarna ska få leka av sig och de trivs ju här. Så nu har ni ju fått träffa Nemo nu då. Ja, alltså verkligen så kul att kunna visa honom för er. Ja. Jag tror att det här ska bli ett riktigt spännande äventyr och på sätt och vis ett nytt kapitel i vårt liv. Ja. Och många nya rutiner och sånt där. Ja, han växer ju och det är kanske inte alla som parar ihop en chihuahua med en husky. De blir ju olika stora, han växer ju hela tiden. Men det kom lite som en idé åt oss det där, att vi ändå kände att det på något sätt var dags att skaffa en hund till. Alltså, jag har ju varit jätteledsen efter att vi miste vår fina Chloe som Absolut. Blev 14 år, nästan 15. Det hände ju tidigare i somras, i början på sommaren. Och vi sörjer ju fortfarande ännu och det känns... Ja, alltså, man tänker ju på henne varje dag. Jag tror att det kommer nog liksom alltid vara så att man tänker på henne hela tiden nästan, eller väldigt, väldigt ofta. Mm. Så det var ju liksom, i början så kände man att man kommer inte vilja ha en ny eller en till hund på väldigt länge. Mm. Men när vi hittade Nemo så var det ändå som för oss båda som att någonting kändes så rätt. Ja. Han leker här bredvid mig. Det var liksom, jag vet inte hur jag ska förklara det. Man hade liksom gått runt med den här sorgen och en tomhet i hjärtat. Och man märkte liksom på Ninni också att hon saknade någonting. Ja. Så det blev liksom bara så egentligen spontant att det kändes så rätt. Och så fick han flytta hem till oss mitt i allt. Ja, så det blev lite så där. Ja, som en blixt från klar himmel höll jag på att säga. Men det kändes ändå så konstigt rätt för oss båda. Mm. Trots att det här kom väldigt liksom tidigt efter Chloes bortgång. Ja, alltså man kommer ju aldrig att glömma Chloe. Hon kommer alltid finnas med oss på något sätt i någon form tror jag. Absolut. Eller det vill jag tro. Så man kommer ju aldrig glömma henne även om man skaffar en till hund eller sådär. Hon är ju ändå en del av vår familj. Absolut. Oavsett. Så... Det var liksom den känslan, jag visste inte hur jag skulle känna först när vi började fundera på att ta en ny hund. Mm. Det var lite känslosamt, men samtidigt så kändes det väldigt rätt. Ja. Så det blev så, och nu är vi nu i är vi familj. Här.
på fyra, eller igen. Vad ska man säga? Ja. Så det här blir lite en nystart kanske, både för oss och för hundarna. Ja, så... jag tror att vi egentligen behöver en liten annorlunda vardag, eller vad ska man säga? Man har liksom tappat vissa rutiner lite, och nu blir det liksom mer sån här strikta rutiner. Ja, vi behöver aktivera oss, och jag tror att det också... kommer att synas på kanalen att vi gör en del nya saker, och Nemo behöver ju sin motion och behöver komma ut mer, så jag tror att vi ska försöka köra lite sådana videos också framöver. Ja, alltså jag ser när vi tar fram emot ut. Att åka till massa häftiga platser och vara mycket i naturen, gå på vandring, kanske laga mat utomhus. Ja, besöka nya platser helt enkelt. Vi får helt enkelt utforska det där och lära oss tillsammans och se vad vi tycker om att hitta på som familj. Ja. Med det sagt så vill vi väl tacka er för att ni har kollat på just den här vloggen. Ja. Och så hoppas jag att ni vill fortsätta se fler videor på vår kanal, för det kommer mera hela tiden. Ja, det kommer mera, så håll utkik på kanalen då och då. Men nu ska inte vi göra den här korta lilla stugvloggen allt för lång. Ni får ha det så jättebra tills vi ses nästa gång. Och så bra. Ha det bra. Hej då.